bitit här. För de visste inte vad som, hon visste inte vad som hände. Och det är den här nanosekunden som jag tjatar om hela tiden. Behövs det något att tänka på? Vi går och hälsa. Gå och hälsa. Och så släpper du honom och så tittar, fokuserar du på mig. Ni kan bara röra, släpp hundarna och rör emot varandra så att ni inte interagerar med respektive hund. Men ni får sitta ner. Jaha. Valpar. Ja, men det är ja, men jag bara sa. Jaha, ja, du tänker så. Hoppa runt. Hasa. Hasa. Hon kommer, Malte. Kommer. Bra. Så. Duktig. Bra. Bra. Duktig tjej. Jag får hoppa det till mig. Jag får leka med dig då. Kör en fine lining och så avslutar. Jättebra. Ja, bra möte på slutet. Sakta på honom. Då går du fram och tar honom här ut. Fortsätter mata lite och hoppas att Isabel får gå ut med Nils.